Hej allihopa! Nu är det dags att prata träningsmusik. Alla har vi ju väldigt olika smak. Och även om man tycker om en typ av musik så behöver inte det betyda att det är den musiken man tycker om att träna till. Utan det finns så mycket olika genres som är väldigt peppande. Och idag så tänkte jag plocka ut mina 10 favoritlåtar att träna till och tipsa er om de här. Och de kan vara väldigt, väldigt olika och passa till väldigt olika saker. Jag har till exempel en Spotify-lista för löpning och jag har en Spotify-lista för styrketräning. Och sen när jag tränar hemma så kan det vara något helt annat. När jag var 13 år så började jag lyssna på synt och då var det mycket Kraftwerk, Rammstein, lite svenska band som Spock. Jag har... Tjena, tjena! Lite senare lyssnade jag mycket på Spetsnaz, också ett svenskt band. Jag har alltid lyssnat väldigt mycket på Scooter, så Happy Hardcore har alltid funkat väldigt bra för mig att träna. När jag blev lite äldre, det vill säga 25, och jag hade umgåtts med min nuvarande man i några år, så lyssnade jag delvis lite på trance och jag lyssnade lite på electronic dance music, till exempel EDM, house. Och nu ska man väl kunna säga, som 35-åring så är det en mix av väldigt mycket. Scooter håller fortfarande, Rammstein håller fortfarande, alla gamla syntband som jag alltid har lyssnat på funkar fortfarande. Men när jag tränar så vill jag ha det ganska hårt. Hård, tung musik gör att jag tar i lite mer. Jag känner att det liksom exploderar inom mig. Här är låttips nummer 1. Nummer 2. Nummer 3. Låt nummer 4. Låttips nummer 5. Tips nummer 6. Tips nummer 7. Här kommer 8. Och här kommer nummer 9. Och sist nummer 10. Ni får själva leta upp dem på Spotify. Jag har inte rätten att ladda upp dem här. Eller använda dem. Så ni får själva leta upp dem och se om det är någonting för er. Jag kommer även att dela min tränings Spotify-lista i beskrivningen nedan. Så får ni jättegärna följa den om ni vill. Och den uppdaterar jag med jämna mellanrum. Och det är ganska blandat med mycket peppmusik helt enkelt. Skriv jättegärna en kommentar också vad ni tycker om för musik. För att jag behöver ju också tips. Det är ju lätt att man fastnar i sina egna musikstilar och genres. Jag tränar jättegärna till melodiös hårdrock också om ni känner att ni har några bra tips till mig där. För att jag är inte så bevandrad i den genren än. Jag jobbar. Nightwish är väl de som jag just nu lyssnar mest på. Så, vi tipsar varandra. Vi hjälper varandra till att träna mera. Träna lite extra hårt och komma i form. Ha det bra, tack för att ni lyssnade. Tjingelingen!